Hej och välkommen tillbaka. Det här är Nick Agrem igen. Vi ska gå igenom potensekvationer. Nu är det inte linjärt nummer eller första grad. Nu pratar vi om andra grad. När vi pratar om kvadrater och kvadraträtter, då pratar vi hela tiden om andra grads ekvation. Den hela tiden. Så. Har någonting att göra med upphöjt till 2. Det kan se ut så här. Om jag kan bara visa framtidens matematik kunskap som ni kommer att få. Den kan se ut så här. X upphöjt till 2 är lika med A. Eller AX upphöjt till 2 är lika med B till exempel. Eller AX upphöjt till 2 är därmed BX. Är lika med C till exempel. Så det finns massor. Men det finns olika sätt att visa det. Men det är den som är viktigt att ni ser här. Är att ni har hela tiden den högsta exponenten är 2. När vi pratar om kvadrater och kvadraträtter. Potensekvationer däremot är hela tiden så här. Det vill säga där en där exponenten kan vara högre än 2. Okay. Men vi ska koncentrera oss om kvadrater och kvadraträtter. Jag har en kvadrat här. Jag hoppas att jag har gjort det rätt. 2, 3, ja det är 4. Och det här är 1, 2, 3 och 4 också. Okay. Då den här har 16 kvadratcentimeter, säger jag. Och då pratar man om arean. Men om man pratar, då pratar man om kvadratens area. Men om man pratar om sidan då, så kan vi skriva x och x på en sida, de är lika. Så arean på en kvadrat är sidan multiplicerad med sidan, eller x multiplicerad med x, eller x upphöjt till 2, arean. Men nu vet vi vad det arean är. Det är 16, så har vi x upphöjt till 2. Är lika med 16. Hur gör man den då? Så tar man roten ur av den här. X är lika med 4 cm. Om det här är en verklighetsbaserad uppgift. Då måste ni använda de positiva. Eller den som passar. Just nu vi kan inte ha negativ. Men vi låtsas att det är inte verklighetsbaserad. Vi ska bara sätta bort allting här. Inte verklighetsbaserad då. Så har vi x upphöjt till 2 är lika med 16. Tar vi fortfarande roten ur till båda. Så har vi dom tar varandra. Så har vi x är lika med 4. Men skriver vi den här gången positiv eller negativ 4. Varför det? Därför att 4 upphöjt till 2, det är också 16. Och 4, negativ 4, alltså i parentes där så, upphöjt till 2, det är också 16. Det är därför att vi kallas dessa två rätter. Så när vi löser en undergradsekvation, vi har två rätter. Okay. Vi har två rötter. Ingen rot. Reella rot heter den. Jag ska skriva nu. Eller en rot. Ni kommer att se på det sen. Men de flesta är två rötter som vi har här. Hur skriver man då? Då läser jag en gång till. X upphöjt till 2 är lika med 16. Så skriver jag roten ur. Så är x är lika med positiv negativ 4. Så skriver man så här. X sub 1, alltså den där ettan där betyder bara att du har 2x då. Är lika med 4 och x sub 2 är lika med negativ 4.
så skriver man lösningen eller rötter i en kvadrat. Andragradsekvation, jag kan inte säga kvadratsekvation, andragradsekvation. Okej, ska vi titta exempel som finns i er bok. Och det har jag gjort redan, den första. Men jag kan ta x upphöjt till 2 är lika med 9 till exempel. Så tar jag roten ur av den. Så får jag x är lika med positiv negativ 3. Då skriver jag x av 1 är lika med 3 och x av 2 är lika med negativ 3. Då komplicerar vi en gång till. 5x, jag ska ta en annan penna så att ni ser att det inte är samma. 5x upphöjt till 2, så tar jag med 10 är lika med 20. Med räknare säger den, så vi kan göra det med räknare sen. Så har vi börjar hela tiden, när vi läser ekvationen, vi börjar hela tiden med de som vi ser med positiv och negativ, eller plus och minus. Så har vi minus 10 där, så vi måste addera båda led med 10, så den blir 0. Så har vi 5x upphöjt till 2 är lika med 30. Dividerar vi sen med 5, därför vi vill inte ha 5 där, eller x själv, 6. Så har vi roten ur 6 nu då, så har vi x är lika med positiv negativ roten ur 6. Och mina räknaren säger så här. 6 roten ur. Så har vi x av 1 nu då. Som vi har fått. 2,45. Om vi gör den i två decimaler. Så 2,45. Och den andra är exakt samma. Men det är omvänd tecken. Negativ 2,45. Så en ytlig genomgång. Jag hoppas att ni kommer att fortsätta titta på de uppgifterna som ni kommer att fastna. Men jag skulle föreslå att ni ska lösa dem först. Så att det blir så att ni lär er, inte bara kolla på lösningsförslag. Men jag ska göra alla uppgifter i boken. Ha det bra.